var en som inte griddade. Det här kan bli carnage i starten. Jag tror att jag kommer ta det väldigt lugnt som vanligt. Bara för att... Nu har jag inte så många bakom mig som... Ja, i och för sig, det är några stycken. Jag vet inte hur många det är i bilar det är. Det är 19 bilar. Okej, jag har 5 bakom mig. Okej. Right. Vi hoppas att vi lever. Jesus, vad de kör zigzag här. Det blir ännu värre nästa race, för då är det GTP, den här modellen, och GT3. 45 minuter, pitstop, hela kittet. Första 7 varven är halvjobbiga. Eller, första 7 varven är okej. Okay. Sen är det mindre okej. Okay. Ja, oh, han ska trycka sig förbi där, okej. Okay. Jag gillar ju att vara i mitten. Nej. Såklart. You guys are a joke, honestly. Ja, jag är död. What the fuck, guys? Åh, vad ska jag göra? One eternity later. Nu jävlar får vi ut och köra lite i alla fall. Kanske. Stay inside the line. Kalla däck, kalla däck. Vad gjorde han där? Ja, men du får ganska fritt lekfält i alla fall. Borde inte vara allt för... Ja, i och för sig, nu har jag 4 incident points. Ish. Ja, 4 har jag. Precis. Det är samma, de har ju även ändrat så att du får köra GT Endurance Racen ensam. Fick man inte göra förut. Men du måste anmäla som ett lag, men du kan vara en förare. 17th place. Men gud vad bromsarna tar dåligt på den här setupen. Okej. Okay. Den här setupen är inte skön alltså. Det är fix setupen. Föredrar ju open alltså. Lopez is closing in. The gap is now 19 seconds. Closing in 19 sekunder. Jada.
Å andra sidan så tappar jag rätt mycket i-rating den här racet också. Typ 72. Det är helt sjukt. Det är massor. Men. Det är sånt som man kan råka ut för när man är ute och kör racingbil. Right. 5 minuter kvar. Tror ni jag hinner kapp någon? Tvek på den. All right, Thomas. 5 minutes to go. 5 minutes left. Den är dessutom är långsammast på fältet just nu. Bra just det. The gap to Lopez behind is now 17 seconds. Fastest lap. Igår då körde jag upp mig från 10:e plats till 2:a plats på första varvet. I klass då vill säga. Jag har liksom ingen fart. Undrar om det fortfarande är skador på bilen. Oh well. Ja, soppa för 24 timmars nästan. Just decreasing. It's now 43 Celsius. That was a 137.92. Jag kan ju köra till nästa race. Det är det som är så jobbigt när det är fixed racen, att man har så jävla mycket soppa i bilen. Så här långsam är han egentligen. Ja, jag får ju white flag nästa varv. Ja.
Det var som sagt uppvärmningsloppet där. Nu vet vi det, att vi ska ta det ännu lugnare nästa race. Yay. That was 138.00. Den ville inte växla ner bilen. Det är fan ett varv kvar efter det här. Come on, Gusse! Kan bättre än så här. Gissa att det här är näst sista varvet. Okay, Thomas, the next car is Schultz. Ja, men han är ju för fan 10 sekunder före. Vad fan tror du, crew chief? Tror jag är He-Man, eller? Så här, världens snabbaste varv på Daytona. 16th place. One more to go. Jag tror inte ens vi vill kolla hur många poäng jag gick minus på det här racet alltså. Jag ser ju nu, 62. Oh no, Ali, my first lane. Let's go! Vinst! Utav de som har varit krascha. That's 2 minutes left. 2 minutes. B16. There's the checkered flag. Ja, det var ju ett race som vi kanske kan glömma.